1. 2. Kör. Då är de iväg och det blev galopp för häst nummer 3, Vemyras Molle. Galopp också för 6, Titan Sensation. Och även för markförlust 15, Behind Blue Eyes. Men i ledningen där ser vi häst nummer 1, Jokonelli. Jokonelli har i ryggen nummer 4, Manke Mange. Sen är det häst nummer 5. Diskvalificerad häst nummer 3, Vemyras Molle med Stefan Edin. Det är 5, Monday Night, som är 3 invändigt. Kommer en häst väldigt fort från kön, och det är väl Kai Videll som avancerar fram till Ove Lindqvist som väl tänker svara. Eller går inte det? Det blev nummer 8, Fotoman, som fick ledningen, och det är 1400 meter kvar till mål. Före nummer 1, Jokonelli. Sedan har vi på innerspår som tredje häst nummer 4. Nummer 4 är Manke Mang. Snett på utsidan Manke Mang. Där är, har vi först varvet då på 17.8. Med häst nummer 1, Jokonelli, i ledningen. Vi hittar på utsidan om den hästen nummer 14, Fury Toma, med 9, Carlos Santana i andra ytter. Sedan är det häst nummer 13, Mylair. Sedan följer efter Mylair nummer 10, 11, Lindsey Vonn. Ryggledaren, hästen utvändigt, tappar ju mark och gör att det blir en stoppkloss för kanske nummer 9, Carlos Santana, som får gå via tredje spår. Fortfarande leder 8, Fotoman. Det är nummer 1, Jokonelli, som är närmast. Fram invändigt kommer 4, Manke Mang. Mellan hästar där 14, Fury Toma. Och i tredje spåret nummer 9, Carlos Santana. Sista svängen, nummer 8, Fotoman, leder, drar på, skaffar sig några längder till hästen utvändigt i alla fall, nummer 1, Jokonelli, som faller tillbaka. En som tar upp jakten, det är innerspår, snålkörda nummer 4, Manke Mang, som nu kommer upp i ryggen. Och nu är det upplopp med häst nummer 8, Fotoman, med 4, Manke Mang. Manke Mang, som nu kommer ut i andra spår. Fotoman leder fortfarande. Där gick extra växeln i form av tussar. Men räcker det? Det är Fotoman som ger sig mot häst nummer 4, Manke Mang. Och 4, Manke Mang, och Per Linderoth avslutar den här travdagen.